Det var roligt att vara med. Jag tycker att du var väldigt påläst. Kul. Och tiden gick ju väldigt snabbt, för det gör det när man pratar om sig själv. TV-fabriken är den här veckan i Filmhusets lokaler, för det är här hon huserar mycket nu, Petra Mede. Och du är väl redan hög på upplevelsen av en timme om bara dig? Ja, i och för sig, det är som en vanlig dag, vanlig vardag. Man märker att man har varit lite i branschen nu faktiskt. Ja. Vi snackar bland annat om att du är lite sur på att dina klänningar från Eurovision är liksom bara nedstoppade i något förråd. Ja. Och att hon tjänar alldeles för lite pengar. Ja. Och att hon är högaktuell i det största man kan göra i TV4, Let's Dance, och varför hon valde TV4. Ja, det får ni höra om ni lyssnar på podd. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.